Älven, tvärs över gatan i en liten park, och där trivdes jag bäst. Pågick en timme eller 2. Älven stod för kosmos. Det var tal och ceremonier. En plötslig grupp volontärer skötte musiken, men det var även några åhörare som hade med trummor. På söndag anslöt jag mig. Det var meningsfullt att få trumma så länge. Jag är inte så insatt i hur grandmothers arbetar, men känner samhörighet med budskapet och deras andliga utövande, där de vänder sig till skaparen, moder jord, helheten, fokuseringen på ceremonier, betoningen på helande, användandet av olika metoder där den centrala är bön och det grundläggande är tacksägelse. Uttrycket värna 7 generationer framåt kommer från indianerna. En god vän till mig lade till och värna 7 generationer bakåt och hänvisade till hur stor betydelse släkten hade för att han var den han är idag. Och går man tillbaka till sig 1860-talet, då utarmades inte jorden för kommande generationer och vi kan bara vara tacksamma för dem vars insats ledde till att vi idag har det så bra. Ska moder jord värnas krävs det numera att vi människor är beredda på en omställning i livsstil, och den diskussionen ingår inte här idag. Jag ber er att efteråt även den i åtanke. Jag ska nu berätta lite om min bakgrund och hålla mig inom sinnesromässans ram, personlig andlig utveckling. Domkyrkan, där sjöng jag med gospelkören. Satt med mina föräldrar. Jag gillar orgeläktaren, tonen, vindarna, bönekordet till höger om tonen. Numera mediterar jag lite. I domkyrkan är jag död. Och där har båda mina föräldrars begravningar varit. Där skulle jag gärna trumma. Det är det finaste hus jag vet. Och det har präglat mitt andliga liv. Idag trivs jag allra bäst på heliga platser. Vare sig inomhus eller utomhus. Där energin är förhöjd. Där närvaron är påtaglig. Min far var ekonom i Svenska kyrkans mission och kyrkopolitiker. Tredje världen ingick påtagligt i vår vardag. Hemma fanns trummorna och annat från hans tjänsteresor. Afrikaner och indier var vanliga på middag och mina föräldrar blev hemvändande missionärer, det vill säga lärare och läkare och präster och sjuksköterskor. Min mor tog för 50 år sedan med mig till Indien. De blev husmor på svenska skolan och jag gick i andra klass. I Sverige hade jag besökt massvis med kyrkor. Nu är det dags för tempel. Att ta av sig skorna som man då måste göra, det är ett utmärkt sätt att lära sig respekt för andras andlighet. Av alla minnen från Indien är 2 extra starka, förbundna med skam och djup vördnad. Vi var ute i en by och tittade på en extremt stor bensindriven brunn som precis byggdes färdig. Min mor sa åt mig att ta av tröjan och satte den på ett av alla nakna barn. Alla kom fram och stirrade på min vita kropp och jag ville bara att vi skulle åka därifrån. Det andra var på blindskolan i Tirupati, där min kusin Birgitta senare blev rektor. Då vi kom in en sal där det satt 20 blinda elever i rader på golvet och spelade sitar. Det var overkligt och jag blev väldigt glad. Före hemfärden besökte min farbror och hans fru Malaysia, landverkare. Hon tog med oss till de fantastiska templen som finns inne i berg med sådana gigantiska buddha-statyer. Annars gick hon bland annat oskyddad på de gator i Kuala Lumpur där ingen annan går och hjälpte människor. Alla dessa missionärer hade ett kall och ägnade sig åt tredje världen tills de gick bort. Tanterna broderade och bakade och man gav bort på sina egna tillhörigheter till de stora försäljningarna här i stan. Ett kall, en levande kraft i själen, eller för vissa en öppen kanal. Jag glömmer aldrig min farbrors långa tal om kärlek på sin 100-årsdag. Och jag är tacksam att jag får träffa alla dessa vänliga eldsjälar inom missionen. Under gymnasietiden lämnade jag kyrkans värld och blev en sökare med intresse för östländer.
västerländska, men jag fann ingen lockande. I mitten av 90-talet började jag utöva shamanism, vilket jag fortfarande gör. Samtidigt ville jag ha gemenskap och gick med i Merlinorden, som jag då inte visste så mycket om. Och som sen bytte namn till Svenska Misraimförbundet och som är en Rosenkorsorden. Där ingick shamanism och andra kunskapsvägar, men till min stora förvåning var det Kristus jag fann. Under 2000-talet har jag varit en passiv medlem och även haft lång paus från andligt arbete, men sedan 2007 är andligheten central i mitt liv. Och samtidigt blir Moder Jord och helheten i landskapet viktigt för mig. Mina svårigheter. Jag vill börja med att erkänna att under mitt liv har jag varit självisk, kritisk och haft lätt för att bli arg och irriterad och har säkert uppfattat så av andra. För snart 4 år sedan gick jag in i ett förhållande som inte var bra för mig. Man kan se på problemet från många synvinklar och en är att vi båda lurar oss själva. Efteråt mådde jag väldigt dåligt. Jag gick in i en period av intensiv bön, kröp till korset, till Kristus, för jag var fullt medveten om min egen delaktighet. Detta var min första räddning och jag har sedan dess en bönematta. Efter några månader blev situationen bättre och i oktober förra året återvände jag till kyrkans värld och började gå hit till sinnesromässorna. Senare kom ilska som delvis var riktad mot mig själv, anklagande att jag hade gått in i förhållanden. Så småningom inledde jag frågande samtal, nu med anden, som gav mig konkret information hur jag skulle göra. Samtidigt begav jag mig ofta till min heliga plats och var hos Moder Jord och fick den trygghet jag behövde. Sista gången var jag där i 4 timmar och sen gjorde jag vad som skulle göras. Jag fick både se och höra hur ilskan försvann och vart den tog vägen vet jag inte, för jag har inte upplevt den sedan dess. Likaså fanns det parallellprocesser som pågick medan jag mådde dåligt. Och då ilskan var borta kom det nya processer och uppgifter, alla positiva och utvecklande. Jag ser det som att allt hänger ihop och att det varit väldigt värdefullt för mig på alla plan. Och idag känner jag mig lugn i sinnet och ganska harmonisk. För några år sedan, innan jag återgått till kyrkan, frågade jag en mer passionerad kyrkoherde, det vill säga min syster, hur man firar Mikael i Svenska kyrkan. Och hon svarade, det är väl mer eller mindre en vanlig söndag. Mikaels dag är den 29 september och förr firades Mikael då, eller som det kallades, Mikkelsmäss. Men flyttades så småningom till närmast efterföljande söndag, vilket innebär en spridning på 7 dagar beroende på almanackan. I år är det den 29. Just idag är det Mikaels dag. I det gamla bondesamhället var det skördefest. Sommarhalvåret var slut och enormt mycket skulle ordnas inför vinterhalvåret. Det här är mig veterligt den enda bok som finns om Mikael, en avhandling i etnologi från 1960 av Tord Stadlöv som 2003 gjorde om till bok. Den tar upp traditionen att som tack fylla koret i kyrkorna med produkter. I Uppsala finns det en kyrka där traditionen hålls vid liv, Danmarks kyrka. Jag var där 10:15 idag, men det var tomt. Så jag pratade med kvinnorna i sakristian som beskrev det som riktigt häftigt. Ett stort vackert arrangemang med allt möjligt. Pumper, potatis, blommor, you name it. Men på tacksägelsedagen om 2 veckor. Det skulle glädja mig om traditionen tog sig bruk här. Visst finns det väl några som har trädgårdsland, äpplen, driver upp inomhus och visst bakar nu. Känns kanske ovan första gången, men som en kär gång en tredje. Och låt det bli en tacksägelse till både skaparen och Moder Jord. Det finns ett helt år att fundera på saken. Och den här ger jag till bokhyllan där inne om ni vill låna.
Vem är Mikael? Änglarna och ärkeänglarna är de som står oss människor närmast. Mikael är den andlige krigaren som tjänar växande, som med lust och styrka bekämpar det destruktiva. Han vill att målet för våra liv ska vara visdom, att vi ger oss all den omtänksamhet vi behöver och tillfredsställer alla behov och är sanna mot oss själva, så att frid, sinnlighet och osjälvisk kärlek växer fram av sig själv. Och att vi ska våga förändra vår situation och våga möta det hotfulla, hindren inom oss och i våra liv. Så uppfattar jag honom. Vill man, finns det ett utmärkt ställe att meditera på, Storkyrkan i Gamla stan. Här finns den enorma statyn föreställande Mikael på draken, eller som den kallas, Sankt Göran på draken. Prova själva om man har lust. Mikael ger oss möjligheten att förbinda oss med den helige Ande via Mikael, genom att ta upp Mikaelskraften inom oss. Ett förslag är bönelapparna under förbönen. Där kan man skriva något man vill ändra. Ett hindrande beteende man vill släppa, byta ut mot något nytt. Så man blir sannare mot sig själv, gentemot sig själv och andra. Både lever ut och känslomässigt mår bättre. Och låt bönekorgen bäras fram till både skaparen och Mikael. Ytterligare ett förslag är att jag, om ni vill, nästa år ta er med till en plats i naturen och att du, Nina, håller en mässa där utan trummor och efter din planering. Då förenar du också himlen och jord. Resursbrist kommer att leda till en omställning på jorden. Jag tror det är viktigt att öka människors inre välbefinnande. Att det är en faktor som gynnar en omställning. Även om politiska beslut är viktigare. Inte bara vinstintressen utan även rädslor skapar motstånd. Ökad andlig samverkan tror jag är en nödvändig faktor mot havbegär, ängslan och det materialistiska synsättet. Men andligheten tar sig olika uttryck. Går det att samverka? Mitt svar är att mångfald är skaparens vilja. Allt kommer från samma källa. Det är vår uppgift att förenas, se likheterna och enas kring målen. Vi kan mörda eller starta krig utan att makten lägger sig i, för vår fria vilja är okränkbar. Makterna ingriper inte. Det är människorna som har uppgiften att skapa en bättre värld. Eftersom skapelsen har en andlig grund är de andliga rörelsernas samverkan förutsättningen för fred och en bättre värld. Och sker det att alla andliga rörelser börjar samverka, då kan vi säga: vi är alla ett. Låt ditt rike komma. Ske din vilja. Valet är vårt. Beredskap för kamp eller beredskap för fred. Vi har samma mål. Allt fysiskt kommer från moder jord. Av jord är du kommen. Då är det dags för ceremonin med musik och ljusställning här framme. Och jag får be er hjälpa oss genom att gå fram och bilda den vanliga cirkeln. Precis som vanligt kommer senare förbönen, där ni alla kan tända ett ljus. Men i ceremonin är det 6 stycken ljus. Ni kommer inte att behöva göra något. Det är inte bara en illustration av hur det var i Stockholm. Vår intention under ceremonin är på fullast allvar.